Ted. God morgon, god morgon. Tidig morgon. Har du sovit gott? Oh ja, jättegott. Vart uppe relativt tidigt, käkat frukost och laddade för match mot Djurgården. Ja, det är en resa mot huvudstaden. Hur ser du på möjligheterna att få med någon pinne hem till Värmland? Ja, det ser ut som goda möjligheter. Jag har haft en bra vecka och kommer starkt från senast match mot Piteå. Men det är såklart också Djurgården som vann borta mot KIF Örebro med 3-0. Så det kommer bli en tajt och jämn match. Och vi kommer möta ett Djurgården som är ett spelande lag. Starkt mittfält framförallt som vi får se upp med. Ja, läget i tabellen har ju tryckts ihop en aning och det innebär ju att dagens match är väl relativt viktig för framtiden. Ja, så är det ju. När man summerar året så är det klart att sådana här matcher kommer vara av stor vikt. Men som sagt, vi får åka upp och kämpa om poängen. Kommentar om laget idag? Ja, det kommer vara samma som senast match mot Piteå. Inga förändringar så. Vi ska väl släppa dig för jag ser att du börjar på att dra ihop sig mot avfärd. Vi önskar lycka till. Tack så mycket. Ja, god morgon Frida. Har du sovit gott? Jajamän, det har varit en bra natt. Ja. Veckan kanske har varit okej också? Ja, vi har haft en riktigt bra vecka efter en skön seger mot Piteå här senast och haft bra träningar, så det känns bra. Hur ser du på möjligheterna nu att få med några poäng hem till Värmland? Jag tycker det känns som vi har riktigt bra möjligheter. Vi har spelat en bra match mot Piteå senast, gjort en riktigt bra träningsvecka och fortsätter vi på den vägen så har vi goda möjligheter. Förutsättningarna denna gång är ju naturgräs. Det är inte så många lag som har naturgräs, men Stockholms stadion bjuder på det. Ja, det ska bli fantastiskt kul. Jag har aldrig spelat på Stockholms stadion själv, så det ska bli roligt och vi trivs bra på gräs. Så alla förutsättningar har vi på vår sida. Kommer du ihåg förra gången när jag var Djurgården borta? Ja, det kommer jag ihåg och det vill jag inte upprepa igen. Ni får se till att ändra på det då. Det ska vi göra. Ja, lycka till. Tack.